Hallå där. Sluta gnäll på Saab. Det säger Christer Glänning när han testar Saab 9000, som han konstaterar att ja, det här, det är en av de modernaste och bästa bilarna på marknaden. Nu kör vi. Saab 9000i, ja, det är ingen helt ny bil på marknaden, men den är ändå spännande just nu. För i ett läge när Saab-ledningen slåss för sin överlevnad, ja, då tyckte vi det var intressant att konsumentgranska vad i varje fall Saab-ledningen hoppas ska bli märkets räddning. Det brukar emellanåt gnällas över att Saabs bilmodeller är gammalmodiga. Det må gälla gamla 900-modellen, men avgjort inte den här, modell 9000i. Det är faktiskt en av de mest moderna bilar som idag finns på den svenska marknaden, med förnämliga köregenskaper, härliga utrymmen och en avancerad teknik. Men den är också dyr, kanske allt för dyr för många vanliga bilköpare. Saab 9000 togs fram i samarbete med Fiat, Lancia och Alfa Romeo. Ur ett och samma grundprojekt har respektive märke gått egna vägar, utvecklat egna modeller som inte har något med varandra att göra. Den här Saab 9000i är en liten enklare modell av originalet Saab 9000 Turbo. Enkelt kan man säga att Saab har tagit bort turbon och gjort utrustningen något mindre omfattande. Men det är ingen billig bil ändå. Grundpriset är hela 159,9. Servicekostnaden för de 3000 första mil är också hög, 2444 kronor. Och inte heller reservdelarna ligger i lågprisklassen. Strålkastare kostar över 1400 och avgassystemet 3500, även om det då är aluminiserat. Konkurrenterna då? Ja, det här är en utav dem, Alfa Romeo 164 med den fyrcylindriga motorn, pris 159,2, motorn på 143 hästkrafter. Och det här är en annan konkurrent, Volvo 740 GLT, pris 156,8 för 116 hästar. 740 finns också i en starkare version för en bit över 170 000. Men tillbaka till 9000i. Framstolarna har ovanligt många inställningsmöjligheter och runt förarplatsen är instrument och reglage logiskt grupperade så att man når dem instinktivt. Och man måste säga att förarmiljön är mycket bra. Baksätet är generöst, benplatsen ovanligt bra och nackskydd är standard. Framhjulsdrift, bra balans i bilen, ja, det ger säkra köregenskaper och det är sånt som är självskrivet i Saabs bilfilosofi. Vad tycker då våran testfamilj om Saab 9000i? Tommy och Mimmi har provkört den här Saaben en vecka och de summerar så här. Ja, det är en väldigt fin och komfortabel bil att köra. Men jag måste säga det att man måste nästan läsa på för att elektroniken är så väldigt avancerad. Så rätt som det är så sätter fläkten igång och då måste man hitta knappen och stänga av den. Och, ja, det är väldigt mycket komplicerad elektronik. Sen har jag haft lite problem att få in backen ibland. Den är trög, men det är möjligt att det är en sån sak som man lär sig efterhand. Men det är en stor och rymlig familjebil, det tycker jag. Man åker skönt långa sträckor. Ibland känns den lite klumpig, lite svårbackad som sagt. Sikten är lite dålig också bakåt. Men i stort sett så är det en väldigt fin och komfortabel bil. Nu har jag tankat den full och vi har kört en längre sträcka, 36 mil, och jag fick i knappt 30 liter bensin. Så man kan väl säga att den är väl rätt så bränslesnål på det viset. Eljest tycker jag nog att bilen är, det är ju en stor bil. Och den är rymlig och unga sitter bra och man åker själv rätt fursterligt i bilen. Men det finns alltså svarta sidor också, med det menar jag. Som Mimmi sa, tekniken. Jag tycker inte man ska behöva vara utbildad ingenjör för att begripa det här och ha nytta av det. Dessutom tycker jag den är lite tung. Och samtidigt också, som Mimmi sa, svår att få i backen. Både Tommy och Mimmi tyckte att den här Saab 9000 var lite väl komplicerad med alla sina tekniska finesser. Och det kan jag väl delvis hålla med om. Det finns ju exempelvis den här automatiska klimatanläggningen, det finns elfönster och en del annat sånt här smått och gott som kanske kan verka lite komplicerat.
Jag skulle personligen kunna tänka mig en enklare version av Saab 9000 som man då förhoppningsvis också fick ner i pris utan alla de här tekniska finesserna. Kanske kring 130-135 000. Det tror jag skulle vara bra för Saab-försäljningen i Sverige. Sen sa Tommy också att man åker förstligt, och det måste man väl hålla med om. Att jag med mina 195 cm kan sitta så här bra i baksätet, det är något som jag inte gör i särskilt många bilar. En undanmanöver, hur reagerar Saab 9000 då? Saab har ju alltid varit kända för att ha väldigt, väldigt goda vägegenskaper, och därvidlag så är 9000 sannolikt inget undantag. Och göra en sån här undanmanöver som vi just gjorde med tom bil, bara jag i bilen, inga som helst problem i 50 km i timmen. Men det fina med 9000 är att den är heller inga problem om man lastar den maximalt. Och så är det dags för omkörningsacceleration. Det tar 8 sekunder för Saab 9000i att accelerera från 70 till 110 km i timmen. Och det är ju inte direkt dåligt, men det hör heller inte till de bättre i klassen. Bullermätningen gav 67 decibel, och det är lägre än de 68 som vår normbil Volvo 740 ger. Saab 9000 är alltså en tyst bil. Saab 9000 är en ovanligt robust byggd bil. Det finns inget av finsnickerier som lätt går sönder. Det mesta är ordentligt tilltaget för att stoppa länge. Det märks också klart att hela bilen är anpassad till nordiska förhållanden, exempelvis värmekapacitet, friskluftsystem, startmöjligheter i extrem kyla, bara för att ta några exempel. På chassisidan, ja, då hittar vi fjäderben fram och ventilerade skivbromsar. Hela motor- och växellådspaketet är upphängd i en hjälpram som gör att vibrationer inte överförs till karossen. Tystare gång därmed alltså. Undersidan är på gammalt Saab-maner ovanligt slät med få ställen för rosten att få fäste. Och skarvarna i avgassystemet är ordentligt tilltagna och mycket lättåtkomliga. Bensintanken, ja, den sitter framför bakaxeln, väl skyddad för en påkörning bakifrån. Och själva bakaxeln, den är utav stel typ, och det ger som vi vet mycket säkra köregenskaper, även om man får offra en del för sämre komfort. Motorn då? Jo, den är tvärställd och den har fyra cylindrar. Den är på 2 liters volym och effekten är 131 hästar. Motorn har två överliggande kamaxlar som styr de fyra ventiler som varje cylinder har. Samma motor ger med avgasturbo förresten 165 hästkrafter. Bagageutrymmet? Jo, det har en stor öppning som nästan påminner om gapet på en bilfärja. Luckan är stor, den öppnar högt och går ända ner till stötfångaren. Fyra stora och två små väskor är lätt att få in. Det bakre ryggstödet är dessutom delat och kan fällas ned så att man både kan ha passagerare och långa prylar med sig samtidigt där bak. Ja, låset får godkänt. Det gick inte att dyka upp utan att orsaka skada. Men det blir underkänt för dörrkarmen. Den tog man sig in genom på under minuten. Och då har man ju inte särskilt stor nytta av ett bra dörrlås. Det finns mycket gott att säga om Saab 9000. Den är stor, den är rymlig, den är framförallt säker. Den har ett stort bagageutrymme, är en underbar vägvagn, och den har en smidig motor som dessutom har väldigt bra bränsleekonomi. Men vad jag inte kan förstå, det är att den här bilen ska behöva kosta nästan 160 000. Den borde kunna göras enklare och därmed tillgänglig för vanligt folk. Då hade den blivit rena drömbilen. Ja, nu är Saab 9000 en dyr bil alltid, särskilt som man kan få flera av konkurrenterna till lägre pris. Hur ska man då klassa Saab 9000i på marknaden? Ja, att köpa, det blir faktiskt dåligt. Priset är på tok för högt, och även om 9000 har många fina fördelar så är den inte så överlägsen konkurrenterna, varken i utrustning eller konstruktion, att det skulle motivera det höga priset. Att äga blir däremot mycket bra. Framförallt så får man igen mycket av de pengar man har lagt ut i Saab 9000. Andrahandsvärdet är mycket högt,
och de fasta kostnaderna förhållandevis låga. Bensinförbrukningen vid blandad körning är 0,91 per mil. Att serva och reparera, ja, det blir dåligt. Reservdelspriserna och totalkostnaderna för service är för höga för att vara riktigt acceptabla. Och eftersom Saab 9000 har en sån egen konstruktion så är man alltid hänvisad till märkesservice, och då har man så att säga inget prisalternativ som kan göra det billigare. Och instruktionsboken då? Ja, vad säger vår expert på informationsteknik om den? Ja, den är bra informationsmässigt, i stort sett heltäckande. Många foton i färg lättar upp, men ökar knappast informationsvärdet. Det är en handbok för den bilintresserade som redan har grundkunskaper, summerar Sissel. Så ska vi avrunda testen med en snabb titt på den modell som ska ge Saab exportinkomster från bland annat USA. Så här ser den ut, Saaben för de feta amerikanska plånböckerna. Saaben som i USA ska konkurrera med BMW, Mercedes och inte minst de japanska nya lyxbilarna. Det här är en Saab 9000 CDE, och det är en stor nyhet med den här bilen. Kanske inte på utsidan, men väl under huven hittar vi den stora nyheten, Saabs nya motor. Det är en fyrcylindrig maskin på 2,3 liter cylindervolym med 4 ventiler per cylinder. Motorn ger i det här utförandet 150 hästar. En nyhet är också att den har dubbla balansaxlar för en tyst lugn gång. CDE:n, ja, det är en lyxig bil som har det mesta, och det går inte att komma med något annat i USA. Faktum är att man bara kan välja färg, automat eller manuell växellåda, plåt eller glas soltak. Resten är faktiskt standard på den här Saaben. Och det betyder bland annat elinställda stolar. För sånt, det måste det vara i USA. Elinställt både när det gäller höjd och längdinställning. Och det här, det är en liten Japan-finess på Saaben. Bakluckan öppnas med en knapp inifrån. Precis som på många japanska bilar. Bagageutrymmet, ja, det är inte mycket att anmärka på det. Det ger gott om plats. Men man måste vara kritisk till att man bara har en sån här fuskreserv på en så pass dyr bil som för 265 000. Hallå där, gillar du det här klippet, och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan, och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillar du det här klippet, och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan, och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.